Mitt namn är Sofia. Jag växte upp i en liten stad och vid 15 års ålder var jag tvungen att hitta ett jobb. Tatiana berättade att hennes kusin ägde en hårsalong i Polen, så hon tog mig dit för att få jobb. Jag sa hejdå till min familj. När jag kom fram tog mig Tatianas kusin till en lägenhet. Han stängde dörren och berättade att han inte alls ägde en hårsalong utan en bordell och att jag skulle jobba för honom. Han sa att han visste var jag bodde och att om jag försökte rymma så skulle han döda mig.